Ja, i måndags var det fullmäktige igen och jag hade tänkt att jag skulle berätta lite om några av ärendena som var uppe på dagordningen. Och en av punkterna var ju kommunalskatten för 2013. Vi är ju inte färdiga med budgetarbetet riktigt och då krävs det att vi tar ett eget beslut om kommunalskatten. Och förslaget till kommunalskatt 2013, det är oförändrat. Det innebär alltså 20 kronor och 29 öre i kommunalskatt. Och det blev fullmäktiges beslut. En annan fråga som också togs upp, det var en finanspolicy. Alltså en policy lite hur vi hanterar pengaflöde och allt sådant i kommunen. Och där hade vi en rätt så stor diskussion där Moderaterna yrkade avslag på internbank. Internbanken är ju det sätt som vi hanterar lån, hur vi hanterar pengarna från de olika förvaltningarna. Det är ett smart sätt att hantera ekonomin i kommunen. Det ger oss möjligheter att låna pengar billigare istället för att vi egentligen får dyrare lån som gör att bankerna tjänar pengar, så kan vi hålla nere de kostnaderna. Det tyckte Moderaterna att det skulle vi inte ha och det var deras yrkande. Det är lite underligt när Moderaterna i Vellinge, där tycker man det är en jättebra idé att bilda en internbank. Men det tycker inte Moderaterna i Åstorp, för här yrkar man avslag på detta. Men fullmäktiges beslut blev ändå att ställa sig bakom förslag till finanspolicy, så Moderaternas förslag föll. Ett ärende till på fullmäktige var en redovisning av schaktningen på Hyllingevallen. Det är ju så att vi har schaktat undan tillförda massor och det var egentligen att ärendet måste upp till fullmäktige för att ta ett beslut om de kostnader som har varit. Här tyckte Moderaterna att ärendet skulle kompletteras med en redovisning av mätresultat från vallen 2006. Här är ju problemet att utan en tidsmaskin är det jättesvårt att göra detta. Det gjordes inga mätningar 2006. Och att resa i tiden, det lyckas vi inte med ännu. Det här blev skälen som gjorde att Moderaterna begärde en återremiss. Och med en tredjedels majoritet så lyckades Moderaterna då få till en återremiss. Nu kommer ärendet att återvända till fullmäktige på nästa möte i december och då kommer vi fatta beslut om frågan.